Não, se você mesmo. Me pita essa mão, você não tem. Levanta o rublê, tá? Alltså ganska ska ta ut en film på det annars kan han sitta på marken utan något att sitta på här utan han kan sitta på golvet. Ja, visst kan vi göra det. Kan vi faktiskt göra. Ska vi ta min ta någon film eller någonting så jag kan ha ut en handduk eller någonting kanske? Ja, så vi kan gå upp och hämta då.